Hon ligger därmed tvåa efter Barcheva, så vitt jag har räknat ut. Frankrikes bästa gymnast i den här branschen, Stéphanie Cottel. Vi ser på slutet att hon hinner med tre rullningar innan hon fångar tumbandet i en position på golvet. Och det är ju vad man kallar för att utsätta sig för en risk. Det kan bli bonuspoäng för det.